Jag har inte kört Model X sedan den först kom till Sverige. Det var ju många år sedan nu. Men nu är den ju tillbaka. Teslas största SUV. Det här är en 6-sitsig bil. Den har 2 extra stolar längst bak. Det är plädversionen. Det finns ju long range och pläd. Det här är den med extrem motor. Den är brutalt snabb. Liksom Model S pläd som jag körde för några veckor sedan. Bara någon dag. Men även den här bilen har Teslas nya Yoke-ratt. Som är väldigt speciell. Jag får se om jag under den här veckan nu när jag testar den här bilen kanske hinner vänja mig vid den. Den är ju väldigt trevlig så länge man inte svänger. Den har ju sina fördelar med den här breda designen. Jag ser instrumentpanelen. Jag har inga problem med benutrymmet med knäna. De kommer för nära ratten. Men det är ju det här när man ska svänga ut ur en rondell framförallt. Och blinkersknapparna när man ska hitta dem på ratten. För den har ingen spak. Den har ingen spak på någon av sidorna. Den här Teslan med Yoke-ratt. Jag är uppe i Norrland och kör. Jag tänkte jag skulle prova den här bilen både på långkörning och några dagar i Stockholm. Eftersom det inte är long range då så det går ju att få mer räckvidd om man väljer den modellen. Men här står det ändå 520 mil på, eller 520 kilometer på mätaren när jag startar bilen. Men när jag körde upp häromdagen då så efter jag hade kört 15-16 mil då hade liksom halva batteriet laddats ur, så att den siffran stämmer ju inte riktigt vintertid då. Däremot gör det väldigt mycket om jag startar med förvärmt batteri, så att efter jag hade laddat fullt igår när jag körde då hade bilen 40 minuter på sig att förvärma batteriet och så laddade jag vid en Tesla-station. Och därefter så fick jag betydligt mer räckvidd ur batteriet. Då körde jag 17 mil från att ha helt fulladdad bil och hade 63% kvar när jag kom fram. Så att det där är jätteviktigt med om batteriet kan förvärmas innan eller inte. Model X är ju det är betydligt lyxigare bil och påkostad bil jämfört med Model Y och Model 3. Det är någonting helt annat, både Model S och Model X. Och den här bilen är dessutom väldigt stor. Den har den här jättefeta skärmen som man då kan välja att vinkla dessutom. Själva mjukvaran, det har ju hänt en hel del sedan Tesla först lanserades. Det är ett snabbt system, det är för det mesta väldigt enkelt att använda, och det som är speciellt i den här bilen då, som nytt från sist jag testade Model X, är ju då att du har inget växelreglage, utan du swipar upp på vänster sida skärmen för att växla mellan drive och back och parkering. Parkering är en touchknapp helt enkelt. Så att det är ju verkligen avskalat i bilen. Annars är stolarna väldigt bekväma. Det läcker inte in så mycket ljud. Den här främre rutan är helt fantastisk. Det är en väldigt bra sikt framåt. Och prestandan som sagt är helt makalös. Jag kör den i chill-läget nu, som är det snälla läget. Där du inte får den här direkta responsen på samma sätt när man trycker till på gasen. Jag vet inte riktigt när jag skulle använda den här extrema prestandan som du kan få ut då i plädläget. En lite märklig grej som hände 2 gånger faktiskt igår, det var att instrumentpanelen, den skärmen framför ratten, den slocknade för mig vid 2 tillfällen och var släckt i 10 sekunder ungefär. Så det var ju lite småläskigt. Jag har varit med om en gång tidigare en Tesla där den stora skärmen slocknade helt och hållet och jag fick starta om systemet med någon kombination av knapptryckningar på ratten. Så det var lite flashbacks från den händelsen. Men annars har den funkat jättebra den här bilen.
Den laddar också extremt snabbt. Jag kom upp i över 250 kilowatts laddning när jag började ladda här igår på en snabb Tesla Supercharger-station. Men den håller också hastigheten rätt bra när man närmar sig sådär 80-85-90%. En del bilar går ju ner och laddar jättelångsamt sista 10-20%. Men den håller hastigheten rätt bra ända fram till de sista 5% där då går det riktigt långsamt. Men ja, en jättetrevlig bil helt enkelt, men den kostar ju därefter också. Den här bilen med options då som den utrustar med testbilen, så ligger den på omkring 1,7 miljoner. Och det är ju extremt mycket för en bil. Så att ja, jag vet inte riktigt vad målgruppen är. Den har inte jättemånga konkurrenter å andra sidan om du vill ha 3 sätesrader. Men extremt mycket pengar. Annars så är det ju, har den nu sina speciella dörrar bak, måsvingarna eller vad de kallar falconvingarna. Rätt läckert, men inte speciellt praktiskt skulle jag säga. Det känns som en gimmick. Ganska opraktiskt ibland, och det gör ju att du inte kan ha takbox på bilen till exempel. Så att ja, inte jättepraktiskt. Mest cool skulle jag säga, men mer cool än praktisk. Men väldigt skön att köra på långkörningar och ja, tyst och bekväm och fantastisk mjukvara. Den här bilen har ju stöd för Steam-spel till exempel och Netflix, och det här finns inbakat. Jag har inte lyckats få igång Steam än. Jag ska göra flera försök här senare, men den hänger sig. Men ja, på många sätt väldigt modern bil, mycket nytänk, minimalistisk design och ja, bäst laddnätverk. Även om det var lite mer bilar nu på laddstationerna sedan Tesla öppnade upp flera av dem för andra bilar också. Men jag har hittills aldrig stött på en Supercharger-station där det inte har funnits plats. Och det är så himla enkelt att bara öppna laddluckan med att trycka på laddkontakten eller på själva kabelkontakten och så bara trycka i och ladda. Ingen login någonstans, utan allting är knutet till bilen. Så väldigt smidigt. Så att, ja, jag gillar Model X, men jag skulle inte köpa den.